Välkomna tillbaka vänner. Efter 2,5 år ute på havet, seglande på heltid, så har vi äntligen hittat vår bas. Vårt nya hem här uppe i fjällen, i vackra Åre. Och såklart så ska vi ta med er även på den här resan. Erik, vi har fått vår första post. Jag har fått ett välkomstbrev. Och sen har du fått någonting från garantiledningen. Ska vi öppna välkomstbrevet och se vad det är? Absolut. Okej. Men innan vi öppnar vår post så ska vi såklart visa runt här i vårt nya hem. Så följ med! Välkomna hem till oss. Okej, så jag tänker vi först visar hur det ser ut utanför. Och sen så går vi in så får ni se. Så kom här. Det här är vår uteplats. Och här är vår fantastiska utsikt. Och idag är faktiskt första dagen sedan vi kom hit som solen precis tittar över bergen. Så att det är första gången vi liksom får solljus in i huset. Och på oss så här. Och om vi går lite mer hitåt. Där uppe har ni backarna. Okej, så jag ska förklara lite hur vi bor. Här har vi då ett stort hus. Och på nedervåningen så finns vår lägenhet. Hej allihopa, vi Trondre. Nu är det ju typ 8 minus. Man överlever för att solen är liksom rakt på oss. Men det kommer ju komma både vår och sommar. Och här ute så har vi grymma planer. Här kommer vi vilja få upp liksom trevliga utemöbler. Så att vi har den här utsikten. Så då föreställer vi oss på typ sommaren kan man sitta här ute och bara soka upp solen. Äta mat utomhus. Alltså den här uteplatsen kommer vara... Jag tror det är här man kommer hänga på sommaren helt enkelt. Allt vi har just nu är ju bara den här lilla bänken. Men det ska vi ändra på. Jag har lite planer på att snickra lite trevliga utemöbler här. En liten bänk. Så vi borde ju ha ett utebord som går liksom ut så här tänker jag. Jag tänker antingen att man har liksom en bänk långt så här så man kan sitta och luta sig så. Jag tror det är trevligast för då kan man ha ett bord åt det hållet. Så kanske bordet. Ja, det är nice. På den sidan. Ja, gud vad trevligt. Och så kan man sitta så här och käka frukost med solen i ansiktet. Tänk middagar här ute också. Det är ju söderläge så vi kommer ju ha liksom, nu kommer solen precis ovanför berget. Men när det väl är sol, det är inte varje dag här uppe i fjällen, då kan man sitta här och bara soka. Sen det som är så sjukt bra, det är att vi har det här stora taket på uteplatsen. Även om det skulle vara lite dåligt väder så kan vi fortfarande sitta här ute. Så fantastiskt. Det är grymt. Och välkomna in! Då är vi inne i hallen. Och här har vi ju väldigt bra med förvaring. Det här gigantiska skåpet. Och här har vi också kläder och liksom grejer. Här så ska vi sätta någon typ av bänk som man kan sitta på liksom och ta av sig och sådär. Och nu har vi ju i princip inte inrett någonting liksom i hela lägenheten. Det fanns lite möbler när vi flyttade in som men typ sängen som vi har inne i sovrummet. Den kommer vi ha kvar och här är då sovrummet. Här är en våningssäng som vi kommer använda som förvaring. Så vi kommer sätta ett litet skynke här bara som man kan dra för just för själva våningssängen. Men får vi gäster och vi behöver ännu mer plats, då är det såklart super att ha en våningssäng som man ska ha i en fjällstuga. Här inne så tänker vi, det finns ju liksom ingen plats för nattduksbord. Så jag tänkte att vi typ sätter upp en hylla här så att man kan typ ställa böcker och sånt där, för nu har jag bara ställt grejer här. Man kan ställa böcker och sånt och så tar vi bort den här och så sätter vi upp två separata lampor som liksom går från hyllan. Och sen får vi se om vi har kvar den här. Vi kanske tar bort den ramen. Men det har jag tänkt. Och sen här så tänker jag också att vi ska ha någonting, jag vet inte vad. Kanske lite hyllor eller någon tavla. Så att det här är lite så här tomt just nu. Och så ska vi hänga upp en liten lampa här. För här är en liten krok. Sen har vi liksom i hallen här så har vi också väldigt mycket förvaring. Så här kan vi ha liksom massa outdoor-grejer, vi kan ha lite väskor. Men ja, det är
mycket plats i de här garderoberna, så det är väldigt bra. Här har vi också den här väldigt charmiga skjutdörren som vi gillar. Här inne är vardagsrummet. Och här kommer vi ha ett arbetsbord, lite hyllor, så att vi kan sitta och jobba. Just nu sitter vi och jobbar i köket, som vi kommer visa snart. Men det är trevligt att ha liksom ett dedikerat arbetsbord, och vi har ganska mycket plats här som blir perfekt att utnyttja. Sen ska vi ska sätta upp en tv-bänk. Den här tvn var här när vi kom, men vi ska sätta upp vår tv, vårt ljudsystem, lite sådana saker. Soffan är en bäddsoffa. Den kommer vi nog ha kvar. Vi skaffar lite nya kuddar och filtar och sånt där. Sen kommer vi byta ut mattor, soffbord, växter, tavlor. Allt sånt mysigt som kommer göra att det känns väldigt hemtrevligt. Allt är ju superfräscht. Det är ju helt nyrenoverat. Hela huset, hela lägenheten och sådär. Så att det är jättefräscht. Men det är ju just nu, som sagt, har vi ju inte hunnit hämta våra möbler och våra sånt där från vår förra lägenhet som är i Stockholm, och det ska vi göra nästa vecka. Så då kommer vi ta med er också. Och här inne så har vi vårt badrum. Här är det alltid jättevarmt för det är golvvärme. Så när vi har varit ute i backen, då kommer vi in hit direkt och bara så här värmer upp fötterna. Men ja, det här är alltså vår toa. Vi har en dusch. Vi har en toa. Jag ska inte säga att vi har en dusch, men det är för att har man varit på en båt. Men det är för att det här är så stort för oss att vi har ett badrum. Alltså att vi har en dusch med liksom unlimited vatten. Att vi har en ordentlig toa. Och det är stort här inne också. Men ja, jag vet inte hur mycket mer man ska säga. Det här är ju inte jättespeciellt kanske för er. Men för oss är det väldigt speciellt och väldigt stort. Och här inne så har vi något av det vi gillar allra mest. Det känns overkligt för mig fortfarande. Vi har en tvättstuga. Jag vet inte hur mycket mer jag ska säga. Och här inne så har vi en bastu. Då går vi vidare in mot köket. Innan vi visar köket så vill jag bara säga att det är här man kommer ut till vår fantastiska uteplats. Så här inne så har vi vårt stora kök. Och jag älskar det här köket. Alltså tänk att vi har gått från vår lilla liksom kokvrå typ på båten till att nu så har vi allt det här. Vi har en diskmaskin. Vi har rinnande vatten som vi inte behöver fylla på. Vi har en stor spis, stor ugn och vi har ett stort kylskåp och frys. Som sagt, det här kanske inte är jätteintressant, men för oss så är ju det här superstort och en otrolig förändring att bara ha ett ordentligt kök som är liksom vårt kök. Här har vi då vårt matbord / arbetsplats just nu när vi inte har vårt skrivbord. Så här sitter vi och jobbar, vilket inte är jätteilla eftersom att vi har den här utsikten också. Men den här ska vi ju så småningom ta bort. Det var ju ett tag sedan det var jul nu. Så att vi ska hänga upp en vanlig lampa här. Vi har den här bara för ljus när det blir mörkt. Och kanske hänga upp lite gardiner. Vi ska troligtvis byta ut de här stolarna till våra stolar som vi har haft i vår lägenhet i Stockholm. Och här bak så har vi ju jättemycket plats. Så här funderar vi på om vi ska sätta upp hyllor eller om vi ska ställa liksom en hyllställning. Så att vi kan ha massa olika burkar med typ fröer och förvaring och allt sånt. Det är ju så mycket plats som vi skulle kunna nyttja. Erik säger att han vill bygga någonting. Så jag vet inte riktigt vad det är han vill bygga. Han har varit lite inne på typ en liten sittplats eller någonting. Men ni kan ju skriva i kommentarerna vad vi borde göra här. Och samma sak på andra sidan. Här är också massa plats. Och vi har lite olika idéer för det här också. Jag vill ju gärna ställa ett piano här. Alltså tänk ett liksom ordentligt piano. Jag spelade jättemycket piano när jag var yngre. Så har jag inte gjort det på flera år. Så tänker jag så här, nu äntligen kanske jag ska ta upp det igen. Eller hyllor, en sittplats. Det är inte helt bestämt. Men jag vill att det ska vara ett piano i alla fall. Så får vi se vad det blir.
Ja, som ni kan förstå så är vi ju otroligt taggade på att få ha ett hem och en bas på en sån här otrolig plats. Och det är ju någonting som vi längtar efter under långseglingen, att i mellan äventyr få kunna ha ett hem som man kan komma till och landa helt enkelt. Och hittills, nu har vi inte bott här så länge, det har bara gått 2 veckor, men det känns ju redan otroligt bra. Och vi ska visa också uppe vid gatan också där vi parkerar bilen. Och där finns det också en bod där vi kan ställa lite saker och sånt där. Så det är verkligen hur bra som helst. Vi kommer dokumentera hur det är också att bo här i fjällen på heltid helt enkelt. Så det ska bli superroligt. Men det som vi hittills verkligen gillar med att bo här uppe, det är ju balansen av att vi har så nära till massvis med roliga aktiviteter. Och häromdagen så bjöd vår vän Henrik med oss på en snöskotertur för att titta på norrsken. Också helt otroligt. Så vi var ju lite oroliga för det när vi flyttade hit. Så här, men hur socialt kommer det vara? Hur lätt kommer det vara att skapa kontakter? Men hittills så har vi ju redan nu haft det liksom över förväntan. Mycket mer socialt än vad vi kunde tänka oss. Vi har också grannar precis här nere på Sailing Greta som också har långseglat. Så de ska vi ha middag med i morgon och vi var hos dem och fikade förra veckan. Så att det var också supertrevligt. Kul att vi har några andra som seglar som också bor här när de inte är och seglar helt enkelt. För segling kommer det som sagt bli mer av. Vi kommer absolut ha båt igen också, så stay tuned på det. Men just nu så är vi bara glada att vi får ha en bas där vi kan landa. På en plats där vi kan göra liksom roliga aktiviteter och enkelt komma ut på äventyr. Men nu tar vi på oss lite och så går vi upp och så tittar vi på lite mer på bilen och tittar lite mer på hur det ser ut här uppe. Och här uppe, här parkerar vi bilen. Så här kan vi parkera och här har vi en stor bod där vi har våra snowboards och det finns mycket förvaringsplats helt enkelt. Så det är verkligen helt toppen. Precis bakom mig här uppe så har vi ju backarna. Vi är ju extremt nära, lite avskilt och det är en väldigt lugn gata. Så det är någonting vi verkligen gillar. Sen är det många andra också som bor just här året runt. Så att det är väldigt trevligt så att det inte blir liksom helt öde sen på sommaren. Och nu sitter jag då inne i vår nya bil, vår Land Rover Discovery, en Discovery 4 från 2014. Jag tänker att vi kommer göra en lite mer dedikerad video där vi berättar lite mer om bilen och visar liksom hur allting funkar. Men som jag tror jag nämnde i förra avsnittet så är planen i alla fall att vi ska ha ett taktält uppe på bilen. Vi ska ha ett ordentligt, någon typ av powerbank eller batterisystem som vi kan koppla in liksom ladda datorer, ha ett kylskåp där bak, vi ska ha ett gaskök som man kan liksom fälla upp. Så nu har ni följt med oss på havet, på vattnet när vi har seglat. Och det kommer ju som sagt bli mer segling och vi kommer ha båt. Men det här har varit en stor dröm för mig länge, att ha en riktig äventyrsbil. Men det får komma en ordentlig tour så kan vi visa lite mer om bilen. Visa hur den funkar, åka ut på någon tur. Men nu förfryser jag ihjäl mina fingrar och börjar bli ganska hungrig. Så att vi går ner igen. Kolla här. Oh my god. Det har ju varit kallt och sen har det blivit varmt och sen blir det kallt igen. Oj, kolla där uppe. Det bara lyser. Det är verkligen sådana här dagar som man ifrågasätter varför vi inte är i backen. Men vi bor ju här så att vi kan ju vara när som helst. Men det ser ju otroligt ut.
så gott kaffe. Det är inte så många ställen att välja på. Men det är grädda. Oj. Jo, det här bageriet. Just det. Det är också faktiskt nice. Men det här tycker jag är typ det bästa. Kolla upp där. Det är så fint men det är så kallt. Det är riktigt ruggigt idag. Men otroligt vackert. Typ sådana där fårskinsfällar vill vi ha utanför uteplatsen. Det är så nice. Liksom bordstolar. Ja, det är så nice att bo så centralt att vi kan bara glida ner hit till centrum. Så vi kan ju gå in också. Men det här är ju centrum. Ja, men... Ja, det är så härligt. Jag gillade att han sa om vi ville sitta eller promenera. Istället för att sitta här eller komma här. Som att där... Alltså jag bara gillade det sättet också. Okej, vi är tillbaka från butiken. Jag ska ställa in alla grejer. Erik håller på och isar av trappen här för att den var verkligen helt täckt med is. Alltså jag kunde knappt gå ner för den. Ikväll så får vi lite gäster. Så jag ska fixa en saffrans fiskgryta. Men det här är ju helt djupfryst. Så jag behöver tina upp det lite. Sen tänkte jag faktiskt att jag ska baka lite bröd. För jag har sagt det typ hela veckan att jag ska baka bröd. Och så har jag bara inte gjort det. Så det tänkte jag att jag skulle göra. Blir det din träning idag då? Okej, välkomna! Då är vi ute på tur. Idag så är vi faktiskt ute på vår första så kallade splitboard-tur. Vilket är i princip att man har en snowboard som man delar på mitten. Och så går man upp med snowboarden som skidor med stighudar. Och sen så åker man ner off-pist. Och Henrik här då, vår vän här uppe i Åre, är guide. Och kommer ta med oss upp på fjället helt enkelt. Så vi tänkte visa för er lite nu hur vi, vad är en splitboard, hur gör vi? Och sen ta med er upp på tur. Hur känns det, Bianca? Det känns spännande. Vi har precis testat den bara ner för pisten här. Det är lite annorlunda när man kör en annan snowboard. Och den här är ju lite annorlunda från en liksom vanlig. Ja. Men det här ska bli superspännande. Jag är jättetaggad. Ja. Så nu är det som en helt vanlig snowboard. Ja. Men då ska vi ta loss bindningarna genom att dra den här fläppen, dra ner den, lyfta upp bindningen, få loss den. Exakt. Och sen så ska vi dela på brädan i två delar så det blir som två skidor. Och då har vi lite olika ställen där den sitter fast. Så i båda ändarna av brädan tar vi loss där. Och sen så har vi de här i metall också.
som vi tar upp. Och då kan vi få isär brädan. Så här då. Exakt. Kan det bli så här svårt om det är isigt och sånt? Alltså, Ja, men man kan försöka, får man lite snö så här så kan det nice bara liksom banka bort det. Precis. Okay. Och sen så när man går med de här som skidor, då har man faktiskt så att man gör så. Så blir det rätt. Just det. Och det är liksom för att de här inte typ ska slå i varandra, eller? Ja, precis. Och så blir det bättre form. Ja. Och sen ska vi sätta fast bindningarna igen. Ja. Och då gör man så att vi kan stänga den här. Och sen så vill vi kolla nu så att när vi väl stänger bindningen och vi har spännerna, så vill man ha dem på utsidan. Så att om man går, har man dem på insidan så kommer det funka, men då kanske man slår i bindningarna i varandra. Så kolla så att de är på utsidan. Ja. Och sen så här framme har man ju som små rör som kommer hamna här. Så öppnar man upp så att det är fri passage där. Sen siktar man in tån sådär. Då har vi som en knapp där du kan trycka ner. Så här. Klick. Och då sitter den fast. Då ska vi sätta på stighudarna på vår splitboard. Så öppnar upp den här påsen. Men den här påsen, den brukar faktiskt ibland lämna hemma. För att dagar som idag, när det blåser mycket, så är det superlätt att den här påsen bara blåser iväg. Så det kan man tänka på idag. Nu är det ganska lä här ju, men om vi kommer upp och ska ta fram den här igen. Man tänker på det att, och så med allting man har på fjället, att det blåser rätt bort. Försöka stoppa det i jackan eller i ryggsäcken direkt. Smart. Dina ser väldigt nya ut, Bianca. Nu var jag så nära på bara, jaha okej, det ska bli lite så. Just det, Alltså, det är så lätt hänt, ja. Så bara tjup, är den borta. Okej, jag ska lägga den här, jag lägger den här i väskan. Gör det på en gång. Det här var så kul om man bara så här, Ja, det har hänt. Och sen också när man håller på att ändra så här. Till skillnad från en skidor så har inte en snowboard någon ski stopper. Alltså, så att när vi, framförallt när man inte har bindningen på, är man lite sluttning här nu. Den här skulle kunna glida iväg väldigt lätt utan att få stopp. Så att man tänker lite extra på det. Framförallt innan man har satt på. Den här kan ju välta och bromsa i alla fall. Just det. Med bindningen, men utan bindningen så kan den ju bara stiga iväg. Då är vi på väg lite längre upp i backen och vi tänkte att det är läge att gå igenom lite lavinsäkerhet. Ja, så att när man ger sig ut i off-pisten så ska man alltid ha med sig lavinutrustning. Och det är 3 grejer. Det är en transceiver och det är spade och sond som vi har med oss i ryggsäckarna. En transceiver, som vi sa tidigare, den skickar ju signaler, men den kan också ta emot signaler. Så när man sticker ut och åker ska alla ha den här utrustningen på sig. Och då har man alltid på dem på sänd. Så trycker vi in den här låsknappen för att kunna förflytta till sänd. Och då kan vi se okej, piper till 95%. Så man vill alltid ha mycket batteri. Och när de är på sänd och vi är ute och åker, skulle vi då potentiellt hamna i en lavin. Vi säger att jag åker först, det går en lavin, jag blir begravd. Då så kan de andra i gruppen, ni då i det här fallet, ändra till search. Och hitta upp mig då under snön. Och då så tar man fram sin transceiver, trycker man ner låsmekanismen igen, ändrar till search istället. Och då får man upp en pil och en siffra. Och nu kan vi se att Bianca är ungefär 0,7 meter från mig. Pilen pekar ditåt. Jag har ju en här. För du har ju på dig din transceiver, ja. Exakt. Alla märken hittar varandra. Och de har lite olika räckvidd, men ungefär 50 till 70 meter kan man hitta en person då. Så om vi ser att jag skulle åka först här då, så ser ni att snöytan släpper. Först då man ska tänka på är att om man själv är säker, så att så här, ja, men det kanske kommer falla mer snö. Just det. Då stannar ni upp och låter den snön komma ner. För om ni skulle bara, shit, jag skyndar mig ner till Henke, kanske det kommer mer snö. Just och blir vi alla begravda, då kan ingen hjälpa någon. Ännu sämre. Så först checka så att man själv är säker. Och när man är det,
då kan man också kolla först. Så det kan ju vara så att jag har tur att snön bara kom till min midja. Ja. Då kan ni ju faktiskt åka ner och hjälpa mig komma ut utan att ta fram transceivern. Men är det så att en stor lavin har gått, ni ser inte längre mig, då vill ni ju snabbt ta fram era transceivrar, ändra till search. Och sen kan det vara så att man är längre bort än 50-60 meter. Då vill man få signal först. Så först är det signalsök. Då kan man ha transceivern vid örat så här. Och så kan man röra på den samtidigt som man åker. Och då vill man ju åka över den här lavinkäglan då. Är man 2 så kan ni ha ungefär 30 meter mellan varandra. Åka över området och göra det tills ni får en signal då. Och då piper det till, så då hör man ju. Piper till, kolla på skärmen. Då kanske det står då 50 meter. Och så har man en pil. Då vill man hålla den framför sig hela tiden. Och så följer man pilen. Och så vill man att den här siffran, talet, går ner. Så 50 meter kanske blir 45, 40. Och man brukar prata om airport approach. Så att om man tänker ett flygplan som ska landa. I början kan det ha ganska hög fart. Men ju närmare man kommer landningsbanan, eller den begravd i det här fallet, så vill man ha mer precision och långsammare. Just det. Så när det är så här 50 meter, då kan man ju fortfarande, då kan man åka ganska snabbt ju. Åka på snowboarden snabbt. Eller om man har stighudar kan man ju gå fort. Och sen vill man också säga till gruppen liksom att ja, nu är 30, 20, 15 meter, 10 meter. Och när man kommer till 10, då kan man sakta ner lite. Har man snowboard eller skidor på sig så kan man ta av sig dem och gå med sina boots. Sen när vi kommer ner till 3 meter ungefär, man kan ju, om man otur kan man bli begravd i 3 meter liksom. Men om vi ser att vi har 3 meter nu här, då vill jag ta mig mina skidor eller snowboard. Kan jag gå ner på knä. Och sen så vill jag hålla transceivern ovanför snöytan. Och då kan det vara, är det lavinen gått kan det vara väldigt stökigt och ha stora klumpar i snön ju. Så då får jag kolla lite så här, men jag kanske kan hålla den här. För jag börjar hålla så här nere och så har jag en snöklump framför mig. Då måste jag höja den igen. Då blir det missvisande. Så försöker hålla samma yta. Och sen går jag på knä så här. Och så jag vet att det blir 2, 1,8. Det blir 1,0 här. Så jag vet att vi får 0,9. Fortsätter jag. Så blir det 1,1 igen ja. Ja men då hade jag ju 0,9 som lägst. Då går tillbaka 0,9. Nu vill jag göra som ett korssök. Så jag kommer föra transceivern framåt, tillbaka och sidan. För att hitta lägsta punkten nu då. Och då har man en samma nivå ovanför snöytan nu då. Nu ser jag att vi hade 0,9 här. Så går vi fram. Så vart det 1,0. Ja, var fortfarande 0,9 lägre. 1,0, 0,9, 0,8 här då. Om det var lite lägre. Det var ett nytt kors här då. 0,8, 0,9, 0,9. Här var vi ganska långsamma. 0,8, 0,9, 0,8. Om det var lägst. Inte glöm bort den här punkten. Vi kan ju sätta våran fot där. Då får jag kvar foten nu. För om jag tar bort den, då kan det bli vind och så ser jag inte spåret längre. Ta bort min transceiver. Och nu tar jag fram spadesond. Och i det här fallet då hade vi ju varit kanske 2 stycken då som hade förhoppningsvis kunnat hjälpa till att hitta. Så är man en grupp, då kan någon annan redan ha tagit fram sin sond nu. Tagit fram sin spade för att vara gjort sig redo medan jag gör det här finsöket. Någon har redan ringt 112 också. Berättat så här, vi är i Ullådalen i Åre. Och en lavin, en person är begravd. Tar man fram sin väska. Och här har jag min sond. Och då så vill jag slänga ut den utför. Kastar upp den här nu. Kanske den bara liksom ramlar ihop. Så jag kastar den ner för lutning. Kastar ut den. Och sen drar jag i den här. Ordentligt. Samma sak med stavarna. Att den här kommer i. Hade vi ju 0,8. Så då tar jag tvåhandsfattning. Så ser vi också här. Här är 0,8 på sonden. Så då börjar jag sonda. Där jag hade lägsta punkten. Och är lite sluttning. Då vill man ha 90 grader till sluttningen då. Så sondar jag. Om jag trycker ner här. Nej men jag kände ingenting på första säger vi. Att det bara är snö. Eller känner mig väldigt hårt som en sten kanske. Då får man gå ut 25 cm åt sidan. Ungefär där. Trycker ner igen. Det var ingen träff säger vi heller. 25 cm till ovanför. 25 cm åt sidan. Och då gör man den här 25 cm spåret som är en kvadrat runt då. Så jag kommer fortsätta så här tills jag träffar. Är ni med på det? Ja. Men då ser vi att här då, nu har vi ingen begravd som tur är. Men då ser jag att ja, men här känns det lite mjukare. Då har vi ju träffat. Där har vi träff. Då låter vi sonden sitta kvar så vi inte glömmer var den här personen är då. Och sen har vi spaden som någon redan tagit fram, om man är flera. Sätter i den.
dra ut den längre. Och nu kommer vi till det som tar längst tid. Gräva. Så här vill man bli bra på, gärna träna på. Ja. När man gräver, då gräver man nedanför sonden. Och sen så ser vi att jag är begravd som är 1,80 plus lång. Då vill man ju kunna få ut mig på ett bra sätt. Jag skulle kunna lägga på tvärsen ju. Så det man gör är att man vill gräva ut som en balkong. Så man skulle kunna ta spaden så här och dra så här på sidorna. Ungefär så brett vill man få ut. För då blir det också som en platå. Så när man väl får fram personen så kan man hjälpa till med hjärt- och lungräddning och man får en bra plats för den. Och så kan man börja gräva ungefär en spadlängd från sonden här. Och här är det ju bara att ta i allt man kan. Snön är ganska hård när det har gått en lavin. Så det kommer vara hårdare än vad det är nu. Ja, okej. Ja. Och då sätter man på bara. Gräver allt man kan. Och hej och hå. Shit. Gräver på. Jag ska inte göra ett hål här nu. Men är man flera. En står längst fram. En står ungefär en spadlängd emellan. Och så vidare. Fortsätter man om man är ännu flera. Just det. Och så kan man kliva åt sidan så att en går till höger, jag går till vänster. Så man inte får spaden i huvudet. Just det. Har man hjälm här är det ju bra. Så man inte råkar slå i. Och så står man och skyfflar. Och även den som är längst bak, den börjar skyffla snö bort. För att snön som jag har framme kommer ju komma hit. Just det. Då är det lika bra att ta bort allt det här. Så alla börjar på en gång. Ja. Och gräver man ända tills man får fram personen då. Sjukt intressant alltså. Det är verkligen så teknik för hur man ska liksom göra Varenda moment. Alltså... Ja. Faktiskt. Det var så effektivt som möjligt. Och en sak här att tänka på också, att vi vill ju göra den här bredden för att skyffla bort snö. Skulle man bara börja gräva precis vid sonden och gräva så här, då kommer man gräva som en brunn. Just det. Då kommer man ju knappt, jättesvårt att få ut snön och svårt att få ur personen. Så därför vill vi göra den här bredden helt enkelt då. Men sen får man ju börja hjärt- och lungräddning och liksom värma upp personen. Förhoppningsvis får man ju igång den här vid liv. Men det är faktiskt så att efter 15 minuter under snön så minskar chanserna för överlevnad ganska drastiskt. Det är bra att träna på verkligen. Ja, verkligen. Därför är det också bra att vara ute minst 3 personer skulle jag säga. För är man bara 2 skulle kunna att båda vill bli begravda. Eller att man har bara en som kan gräva fram en också. Så att vara några stycken liksom är en fördel. Så det var lite snabb genomgång. Svinbra alltså. Men bra att ha fått hört det liksom. Absolut, ja, verkligen. Man har lite koll på vad man har med sig Exakt. i ryggsäcken. Ja. Svinintressant. Sådär, då har vi gått upp en bit. Vad är planen nu då? Ja, men nu har vi ändrat från gåläge till att vi satt ihop till en bräda igen. Och hjälmar på. Så ska vi nu åka ner då. Försöka njuta lite i off-pisten. Ja. Mellan träden här. Svinnice. Det är ändå ganska öppet här. Så det är ett bra ställe att öva på och åka lite off-pist. Lite slalom mellan träden blir det. Men sen har vi lite öppna ytor också som vi kan cruisa ner på. Och det var ändå lite puder på några ställen. Men annars är det liksom lite lagom hårt. Ja men exakt. Lite hårt ibland, lite mjukare. Men jag tror att det kommer bli trevligt. Precis. Precis kommit ner, ställt oss vid den här fantastiska utsiktsplatsen. Ja, nej, men vi tyckte att det var hur kul som helst. Det var ju verkligen så blåsigt när vi kom upp. Men vi fick ändå några nice åk och det var så kul att testa den utrustningen. Vi har verkligen pratat om splitboards så länge och nu när vi faktiskt bor i fjällen och
snowboard, så känns det som att nu måste man ju testa det. Och jag ska faktiskt på ett event ikväll där vi ska tura upp för VM8, åka ner och sen ska vi käka middag och kolla film. Så det ska bli supertrevligt. Jag är lite nervös för jag känner ju inte någon som ska dit, men jag tänker att det är ett bra sätt att lära känna folk när man är liksom helt ny på en plats. Och det är bara tjejer, det är liksom ett tjejevent. Så det känns som att jag kommer träffa liksom bra tjejer där, känns det som. Men då vill jag ju såklart testa lite splitboard innan så att jag inte kommer dit och inte kan någonting. För det tycker jag känns lite jobbigt. Så det känns jättenice nu att verkligen få testa splitboard och testa att åka med den, testa att gå med den där. Jag åker ju verkligen inte skidor så att jag har ju lite svårt för just den delen. Men det gick faktiskt bra, bättre än vad jag trodde. Kändes ändå mer naturligt än vad jag tänkte. Men nu är vi hungriga, vi är väderbitna från all vind där uppe på fjället. Så nu ska vi käka lite korv. Ved och sen gjorde vi... Är det här lammkorven eller? Det här är lammkorven. Vi har 2 olika typer av korvar i det här Land Rover-köket. Vi har lamm. Nice. Och sen har vi chorizo. Oj. Nice. Och så nu börjar vi med lammkorven. Mums. Och här har vi lä. Uppe på fjället. Var det inte lä? Där blåste det som tusan alltså. Ja, jag berättade lite om Ja, det gjorde att det det. var... Nej, jag satt på frusen. Hjälp på det. Jag kände mina fingrar bara gav upp. Bland det bästa med att äntligen ha fått landa någonstans är att kunna bygga upp relationer med andra vi får lära känna här. Att få ha ett riktigt hem på en plats där likasinnade bor. Jag trodde att de första veckorna här skulle vara rätt ensamma, men tvärtom. Vi har blivit varmt välkomnade av så fina, nyfina vänner. Och vi känner så starkt att det här är helt rätt plats för oss just nu. Vi ser så mycket fram emot att ta med er i vår nya vardag här och alla våra kommande äventyr. Hoppas att ni gillade videon, så ses vi snart i nästa.